Hej, jag vill ha två. Nej, bra så. Hallå. Hej. Det här är Ung Vänsterfestivalen. Ung Vänster. Om det här är? Mm. På andra sidan. Ja. Jag vet inte. Nej, okej. Då är jag nog inte här. Nej, alltså det här är... Vad det nu heter vet jag inte vad det här festivalen heter faktiskt. Jag står på papper. Och du, vet du vilka band som ska spela? Det vet jag. Vad bra. Vet du om Slow Show? Hal Upptakt heter det här. Ah, nej, det var inte. Vilken band heter ni efter? Vi är Slow Show. Nej, det är inte här. Hej. Danne. Vi ska börja samtycken nu vid klockan 13. 10. Lite mer keyboard. Så jag hör när jag spelar fel. Riktigt. Helvete. Så var en extra söt idag också. Nej, men det här var nog den spelning det har låtit bäst utåt. Faktiskt. Ja, jävligt duktigt. Tack för ett jävligt bra jobb. Ja, men vad roligt. Åh! Oh, skiva. Gott! Ja, men jag gillar den precis. Och, vad heter ditt företag? Vad heter du själva? Eller helikopter? Ja, just det. Garnbäck. Garnbäck. Ta upp det numret. Skriva numret, skriva numret. Det var bästa ljudet någonsin faktiskt. Det var klockrent alltså. Tack för skivan. Tack. Tack för det. Okej om vi tog lite kaffe eller? Ja, gör det. Fitta på dig! Ja. Ja, men vi höll oss i veckan. Mm, ja. Vad gör du, Pierre? Det är den som är här. Så ska vi ha en liten moden på dig. En del. En del, en del. Åker bägge. Japp!